Vägen. Hur sjukt är inte det? Det är som om jag skulle bo på fett jävla kursvägen 23. Knocka dig, det blir det hårdaste du någonsin knockat. Och när du ligger ner, då ska jag dansa bosnisk folkdans. Om du nu har en sån stark politisk vilja, sätt dig skita gitarr på hyllan och sätt din feta röv i ett kommunalråd och gör någon jävla skillnad! Ensam, fet, ful man som har slösat bort sitt liv. Du borde fängslas, sudras, brännas, bjutas, dränkas, skjutas, hängas, judas! Det är så speciellt med bryggelskällan. Jag minns fyra hemma. Jag var i spårslagen, så vad fan skulle hänt mig? Jag hade kunnat vara ett tomt lager snö. Om du var den första vårdagen hade du ändå inte smält mig. Alla rader är sjuka, skjuter så många hörde i den kroppen du kan ta den i fura. Men trots att vi vet att lojaliteten är på hans arm är den aldrig nära till hands. Och din tid kvar på jorden, den är fan troligen kort. För du är så gammal att din blindtarm fyller en funktion i din kropp. Men tyvärr så fick pastorn panik och sprang som att han hade namn som en man från Run DMC. Ditt jävla svin! Jag matar dig till hunden, revolver blir ett skällsort. Och du kan dra åt helvete som katoliker som begår självmord. Och jag träffade din son och sa: "Ey, din fatta är en dålig rappare." Han tittade på mig och sa: "Jag vet, han är en dålig pappa med." Pansar, jag spräck din pansar. Varje insekt som hamnar i min trädgård trampas. Massa klägg som samlas efter Gregor Samsa. Så sluta bete dig som att du är en pionjär och att folk borde ge dig ett tack. För det är lätt att bygga upp en scen när grunden redan är lagd. Men eftersom du är så käpp och så ful, känns det bara lättare att säga att jag är bättre än du. Kommer sälja dubbel brons av vår första CD. Ser att alla gör samma sak idag, lite som de kronas. Vi har provat allt vi gjorde förra låten utan Jonas.